Vänta, vilken cirkel ska vi köra in i? Jag ska få se nu. Åh, jävlar, kolla rampen bakom. Shit. Den där cirkeln. Oh shit. Ja. Och nu ska vi köra ut varandra. Om du är utanför cirkeln när tiden rinner ut där uppe så sprängs du. Oh shit. Hey! Oh, shit. Oh my god, vem fan var det där? Oh shit. Jävlar, hade fett tur där. Hej, hej, vad gör du? Nej! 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 Jag får din! Vad fan var det här? Vad var det här? Oh! Oh! Nej! Har du kommit in då? Shit! Vad hade ni kunnat vända? Nej, jag hinner inte. Vad gör du? Jag ska ta land. Nej. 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 Hej då, Nanne! Det är nu man kör på dem. Det är inte på mig. Hej då, Nanne! Nej, Annan! Man kan inte svänga över de här jävla hororna. Nej, nej! Man får jävla. Gå in, gå in då! Daddy, bitch! Nej, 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 nej! Guys. Så, vi kommer inte in med grabbar. För helvete. Jag kommer åka ner. Ja, jag rammar. Dog alla. Ut med din. Åh, oh, fuck. Vad gör ni? Åh oh, nej! Nej, vad gör du? Jag vinner! Alltid, vad gör du? Nej, han har också antagit. Jag hinner fan. Asså, är det inte? Nej, det är det. Kör inte! Nej, nej, han har inte antagit. Ah, det här. Ah, men, han har inte antagit. Ja, de är... Aldrig, det är aldrig klockan. Åh! Kolla vad jag gör. Kolla vad jobbig han är. Hej då, Nanne. Nej! Bort med din, bort med! Ja! Åh oh, nej! Yes, han är ute. Du! Det gick jag skint, eller? Han bara kör. Jag vet inte. Jag har fått mitt på min röd. Vad ska jag göra? Boys got smash. Boys got smash. Ja, jävla shit, fin. Ja, bra, jag bara stöd. Där ser man. Nej! Kom dit! Hej, släpp in mig! Bra! Yes! Vänta, hinner jag? Dippa gå in, dippa gå in, dippa gå in! Dippa gå in! Fuck! Snälla! Yes! Oh, dippa! Yes! Det var mitt! Jag ramlade!
Hej! Hej Aydan! Den här tar vi. Albin. Nej! Oh. Som har tiltat det här. Det är fett irriterande för mig. Man blir så jävla piggad och sitter och äter hamburgare. Så det är jag hinner inte. Oh, nej, Buss! Han kan locka många. Nej! Kom igen! What the fuck? Vem vann? Shit! Vi förlorade. Vi är med. Förlorade också. Var det namn din? Nej, vad sjukt! Fucking smashed!